hoppa. Vädret är vackert, vindarna smeker. Teletubbies kommer och leker. En. Två. Två. Tre. Tre. Fyra. Fyra. Dags för Teletubbies. Dags för Teletubbies. Dags för Teletubbies. Tinky Winky. Tinky Winky. Dipsy. Dipsy. La la. La la. Po. Po. Teletubbies. Teletubbies. Säger hej. Hej hej. Hey. Jättekram. Jättekram. Var tog Teletubbiesarna vägen? Hej då! Hej då! Hej då! Hej då!
säger igen. Vi dansar till en vakna sång. Kaninerna sover. Vakna nu. Hopp på kaniner, hopp, hopp, hopp. Hopp på kaniner, hopp, hopp, hopp. Hopp på kaniner, hopp och stopp. En dag i Teletubbyland åkte Po runt på sin sparkcykel. Po's sparkcykel? Ja, Po's sparkcykel. Oj, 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 oj. Sen slutade Po att åka på sin sparkcykel. Oj då. Po kände sig trött. Po trött. Så Po vilade sig. Vila. Po vila. Oj, oj. Sov så sött, sov så sött, sov så sött. När Po hade vilat en stund kändes det bättre. Po bättre? Po sparkcykel? Hurra! Oj, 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 oj. Hörde Po ett ringande ljud. Det var Tabby-telefonen. Tabby-telefonen! Tabby-telefonen! Po åkte ner i dupp-dupp-hissen. Dupp-dupp! Åka ner! Oj, oj! Vems tur är det att svara i Tabby-telefon? Hej Tinky Winky. Hej Dipsy. Hej Lala. Hej Po. Det var Po's tur att svara i Tabby-telefonen. Hallå Po. Hej Tabby-telefonen. Po, det är dags för din Tabby-telefon-dans. Teletubbisarna älskar Tabby-telefondansen. Och Teletubbisarna älskar varandra jättemycket. Ja, jättekram! Jättekram!
Jättekram. Dags att säga hej då. Dags att säga hej då. Nej. Hej då, Tinky Winky. Hej då. Hej då, Dipsy. Hej då. Hej då, Lala. Hej då. Hej då, Po. Hej då. Hej då, Teletubbies. Hej då. Det är dags för solen att nedåt gå och för Teletubbies att säga hej då. Hej då.